Jag börjar känna så tungt. Du dör inte heller. Sakt inte under månen. Där och där. Kolla här. Wee! Nej! Nej. Hjälp mig! Fuck! Hjälp mig! Jag vet inte hur man är! Åh, jag åkte, mitt Minecraft kanske. Oj, what you looking at, pumping motherfucker, nej! Fan, förlåt. Nej, fuck all that. Ah, damn it. Kolla nolla här, där. Nej! Jag tar save all nu, för save skull. Nej! Jag är rädd att det blir bara, nej! Huset! Mitt hus! Jo, kolla! Fan! Ni inte tog någon röst. Det tog inga kistor eller någonting. Nej!